3, 5, 4, 3, 2, 1, kör! 250. Vänster 2 plus till höger 2 plus. 50. 50. Vänster 4 plus. 40. Vänster 4. 60. Höger 6 lång som nyper minus över krön. Den är lång den här. 60. Vänster 4 öppnar över halv lång över litet krön och nyper igen över krön här. Till höger 4 minus 100. Höger 6 50. Se upp. Vänster 4 över krön och höger 1 kommer snabbt på här nu. Bakom träd, bakom träd. Höger 1, höger 1. Bra. 80. Vänster 5 minus 80. Höger 4 minus smalt över krön. Till vänster 6, smalt här. Till höger 6, över krön, 50. Höger 4, extra lång och nyper 3. Sten inner vid ladan. Nyper igen här borta. Nyper 3 här borta. Nyper 3 här. 80. Bra. Vänster 6, 120. Hårnål vänster i VSK. Hårnål, hårnål. Till höger 3 minus. Kom igen. Höger 3 minus, triangel. Till vänster 3 plus. Halvlång öppnar. 60. Halvlång öppnar. 60. Höger 4 över krön här. Till kort vänster 3 över krön. Och höger 3 direkt. Pass upp. Höger 3. Till vänster 4 öppnar lång. Kom igen. Vänster 5 öppnar lång över krön. Till vänster 2 över ESK. Vänster 2. Vänster 2. Där går bra. Och kom igen, kom igen, kom igen. Höger 3, lång. Till vänster 4. 80, höger 3 plus. Höger 3 plus här, 60. Vänster 4. 80. Krön. 120. Vänster 5 minus över krön. 120. Höger 4 minus. Nyper något. Kommer här. 50, nyper något. Vänster 5 minus, 50. Förbi VSK, höger 5 minus. Till vänster 4. Till höger 5, vänster 4 här först. Höger 5, till vänster 6 över krön. 100, höger 3 plus. Efter traven här. 60, se upp, sen vänster 2. Och sten inner. Vänster 2, sten inner här. 50. Vänster 1 i VSK, vänster 1. 200. Höger 5 minus 40. Vänster 4 plus 120. Höger 4 plus till vänster 5 minus 60. Höger 4 plus, sten i inner kommer här, 120. Litet krön. Vänster 4 som nyper något här uppe, 80, nyper något, 80, höger 4 plus, 30, se upp. Vänster 4 som nyper minus, kommer här, nyper minus, 60. Höger 6, 450. Höger 6, över litet krön, förbi VSK och sten i inner, 120. Höger 6, över litet krön här. 120, höger 3 värd i tron. Höger 3 värd i tron, 250. Vänster 4 plus. 80. Vänster 3 plus, halv lång. Kom igen, 80. Förbi VSK, halv lång förbi VSK. Sen höger 4, han är lång. Höger 4 minus kommer här. Sen höger 4 minus här, 150. Höger 4 plus kommer här, 180. Vänster 4 minus. Vänster 4 nyper sig upp. 80 till höger 1 i VSK. Vänster 4 nyper till höger 1, höger 1. Ja, sen kommer den här, höger 1. 30.
Höger 3, nyper 2, nyper 2, 250. Vänster 5, över krön, 120. Vänster 5, minus 80. Vänster 5, minus 80 här. Höger 4, minus över krön, 250. Det blir VSK. Krön. Höger 4 plus, öppnar halvlång och så nyper han något igen här. 40, öppnar, nyper. Nyper här. Och vänster 4. Vänster 4 här, 50. Höger 3, se upp. Höger 3 här. 40. Vänster 5 minus. Kings 30. Vänster 3, sten inner. 40, kort höger 3 minus här. I VSK. 250, bra. Höger 5 minus, över krön 50. Vänster 3 minus, till höger 2 plus. Vänster 3 till höger 2. Till vänster 5. Till vänster 1. Vänster 1. 40 krön, vänster 4 minus. 60, höger 1. Kommer höger 1 här. 250. Höger 5 minus över krön. 100. Vänster 4 minus. Det är kort höger 2 i VSK. Så ja, vänster. Vänster 4 först och höger 2. Sten innen. Krön. Vänster 5 minus. 100. Höger 4 minus. 60. Se upp. Hårnål vänster och lucka i VSK. Öppna lång. Hårnål här. Ja. 80. Nyper igen. Höger 5. Nyper här. 180. Litet krön. Vänster 5. Halvlång. 120 kommer här. Halvlång. Höger 4 plus här. Lång. 150. Är lång. Ja, det är bra. 150, litet krön 50. Sen vänster 3, extra lång. Och öppnar och nyper något, kommer det här. En extra lång, kom igen. Öppnar och nyper igen. Nyper igen, kommer det här. 250. Kom igen, kom igen, kom igen. Sen höger 5 minus lång. Över litet krön som nyper 4 plus. Nyper 4 plus över krönet här. Till krön, nyper. 60 vänster 4 nyper här. 150. 150 höger 5 minus. Vänster 5 minus först. Kom, kom igen. 150 höger 5 minus. 120 höger 5 minus halv lång. Som nyper 4 här. Kör upp över krön. Han nyper igen. På krönet. 40 vänster 3. Och mål. Vänster 3. 100. Pass upp. Och sen mål. Kom igen, kom igen! Nej! Fan dum jag. Och höger 5 minus. Lapp! Nej, fan tröga jag är då. Bromsar jag det för? Ja, det vet jag inte, hörde du. Oh. Ja, det gick bra. Ja. Jävla lerigt var där. Du är lite. Det var, ja. Det gick bra, men. Ja, det gjorde du. Nej, det gick det bra. Ja. Vad roligt. Ja.